Nu hyllas artisten Pink, eller Alicia bef som hon egentligen heter för sin avklädda bild på sin gravidmage på Instagram. Det var i november som den 37-åriga artisten avslöjade att hon väntade barn efter intensiva spekulationer. Hon hade då hållit graviditeten hemlig i flera månader. Och Pink valde då att avslöja sin gravidlycka med en bild på Instagram där gravidmagen syndes tydligt. Och Den nya bilden som hon nu har laddat upp har i stunden gillats över 180 000 gånger och har också fått över 3 100 kommentarer. Och många hyllar världstjärnan. Vilken vacker bild, skriver en person och En annan skriver bandet du har till din familj är så fantastiskt. Pink träffade sin man Carey Hart i Philadelphia 2001. Och De har sedan tidigare dottern Willow Sage Hart tillsammans.